Nej, det är 11-18 nivå C står där till och med. Så de kräver att ni ska resonera på något sätt eller algebraisk. Uttryck kan ni använda också. Men ibland kan man få ändå en viss nivå genom att bevisa även med siffrorna. Det är den som jag tänker att jag ska göra innan jag går till algebraisk då, med variabel och sådana. Ska vi titta? Så här är talen. Minus 4, minus 2, 0 och uppåt och sen minus 3 också. Och de är jämna och de är udda. En kompis hävdar att differensen mellan två udda tal alltid är ett jämnt tal. Har din kompis rätt? Motivera så är det. Ibland så räcker det att visa det. Så har vi till exempel minus 9, differensen ju. Minus 11 till exempel. Det är alltid ett jämnt tal. Så har vi negativ 9 plus 11. Så har vi 2. Ni kan prova en gång till. Så mycket ni kan. Det är bra att prova 9 den här gången. Minus negativ 11. Fortfarande. Alltså 9 är fortfarande udda tal och negativ 11 är fortfarande. Så 9 plus 11, så har vi 20. Det är också jämnt tal. Prova en gång till. Ibland vill man ha e bara så det räcker med en eller två. Men vill man ha mer än e så kanske ni kan prova olika. Så även 23 plus differensen, förlåt. Minus 4. 5 till exempel. Så har vi 23 minus 5. Vad blir det då? Det är 18. Det är jämntal fortfarande. Vad händer då om din lärare kräver av dig att du måste visa A-nivå eller C-nivå i den här boken eller A-nivå? Då kan du säga så här. Du kan deklarera att 2x ser du att alla jämna tal kan man multiplicera med 2. Alltså 2 gånger 2 är 4, 2 gånger 3 är 6. Så 2x är hela tiden. 2x är lite hela tiden jämnt. Och det nästa tal till 2x, det kan man säga 2x plus 2. Det är också jämnt. Och då har vi 2x plus 1. Det är det udda. Och det nästa måste vara 2x plus 3. Alltså på varandra. Så om du vill så kan du testa med den här direkt. Alltså 2x plus 1 plus 7 om man säger så. 3, 5 plus 7. Det är bättre. Minus 2x plus 3 kan du se. Det är hela tiden udda tal den här. Så har du 2x plus 7 minus. Den här blir en negativ då på grund av den. Så 2x minus 3. De tar varandra. Så har du 7 minus 3 och det är 4. Det är jämnt. Du kan prova också med olika. Prova hur många som helst. Så blir det jämnt tal hela tiden.